Nu är jag hemma hos Mimmi. Där sitter hon. Ja. Vi håller, eller vi har catchat upp lite, för vi har inte träffats på ett halvår. Så att vi behövde catcha upp lite. Mimmi kanske får jobb nu. Ja. Det var någon som ringde och så bara missade mig med det samtalet. Så nu är hon jättenervös. Och bara, jag kanske borde säga att jag mötte Lovisa vid tåget eller något. I alla fall, nu ska jag håller på att skriva ett litet manus. Nej men en grej, jag ska spela in en grej. Jag vet inte om jag får säga vad det är till. Men en grej som jag ska skicka in, som jag måste spela in. Det är det vi gör, vi har inte gjort ett skit annars. Men det är måndag. Man får. Alltså... För er som har följt mig ett tag, ni kommer känna igen den här korridoren. Jag och Mimmis syster spelade in en sketch här en gång. Vilket håll ska vi? Vi spelade in en sketch här en gång, så jävla kul. Där jag var mördare. Jaha, vi ska hit. Nej, jag var mördaren. Matilda var kroppen. Jag låg ju i badet. Ja, du låg ju i badet du. Look at this food. Nu äter vi. Det gör vi. Nu kollar vi på The Purge Anarchy. Ja. Och jag är så himla mätt att jag håller på att spy på tacos. Ja, men jag dricker för mycket vatten. Nu ska vi gå och lägga oss. Jag har inte vloggat någonting den här dagen för att... Vi har inte gjort någonting den här dagen. Vi har verkligen inte gjort ett skit den här dagen. Alltså vi har bara legat och bara... Vi har bara umgås. Ja, och ätit tacos. Ja. Catchat upp, fan. Imorgon kanske jag vloggar lite mer. Vi får se vad vi gör imorgon. Nu säger jag godnatt i alla fall. Hej då. Godnatt. Godnatt. God morgon, god morgon. Eller god morgon, klockan är 1:30. Fuck. Jag tror jag tog mig. Nähä, gör det. Här har jag och Mimmi sovit i natt. Jättegosigt. Ser du vad mysigt? Jag har legat här hela dagen, eller ja, men jo, typ, det börjar bli kväll typ. Jag gjorde en jättekonstig grej att Mimmi sov ju där. Så jag först började med att jag slår i huvudet i väggen. Boom, tydligen. Alltså allt det här har Mimmi berättat nu. Aj, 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 aj. Alltså jag kan göra väldigt konstiga grejer i sömnen, ska ni veta. Så jag bara aj, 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 aj. Och så springer jag dit och går in i draperiet här och bara, jag ser inget, jag ser inget. Och välter ner den där lilla spegeln som står där. Och Mimmi reser sig upp och bara, vad gör du, oh my god, det tänder. Hon bara, vad händer? Och sen så typ, då fattar jag. Och då säger jag bara, ja, vad hände? Ja, skitsamma. Godnatt. Fy fan, vad obehaglig person. Jag lever livet, vet du, på nätterna. Jag lever livet. Nu ska vi äta mat, tacos igen. Eller det blir brunch. Ja, vi har inte planerat att göra någonting idag, så det blir väldigt ohändelserika vloggar. Men det får vara så ibland. Det här är det roligaste som finns. Gå in på folks periscope och så känner de igen mig. Lucky, vill du ha videotips? Att du går in på andra slides. Ja, filma. Jag överraskar när du filmar och går in på andra slides. Till exempel. Ja, det är fan sant. Jag kan göra en video på det. Gilla om ni vill ha det. Jag berättade precis att jag vloggade dem. De hypade sönder. Jag är bara en vanlig person som ligger här i sängen och bara kollar på mobilen. Det är ingen big deal. Men ni är jättegulliga tjejer. Oh, det är så fucking kult. Nej. Jag fick inte fel. Du bara nej. Nej, det blev så värsta fontänen. Så fick jag skaka så mycket när jag gick. Oh. Var det kom det mycket? Ja, det var sprutat båda hållen. Do you have a sperm in your fridge? Yes, I do. Come, do you want to see? Yes, so we can make a baby. Let's make a baby together. Here we have some food for the baby. So the baby won't die. Yes, I have it in a very special grej. I call it crème fraîche.
Yes, let's put it in our vaginas. And we will have so much work to do that we will never get the time to shower. Vi håller på och bara, ska vi duscha eller inte? Nej, jag orkar inte. Om vi hade haft en unge, då hade man fan inte ens hunnit duscha. Dränker ungen. Kolla, Mimi slängde precis en hel kladdkaka för att göra en ny. Okay. Baking with Mimi Svensson Lagergren. Yeah, som har klippt hår, klippt av lite mitt i hår där. Ska vi alltid visa för Filip att jag kan göra en bra kladdkaka. Och så har vi köpt maränger. Och vi har glass och maränger och kladdkaka och kolasås. Vi har även mango. Tack. Ska jag ge fem? Nej! Va? En och en halv? Ja. Börsa degen. Fem? It's not bread that we are doing. We are doing kladdcake. Kletkaka som Mimmi säger. Fan vad fult. Kletkaka. Säg kletkaka på skånska. Kletkaka! Du tar lite extra för du tycker om det. Hej, det är vi. Det är typ såhär Mimmi och Lovisa från fyra. Som fem, sex innan. Och sen bara, ingen bryr sig. Vi är två borta idag. De bara, jo då blir det köttbullar och potatisar. Ja. Och ibland bara, jo då blir det en överraskning idag då. Nu ska vi ha en periscope här så att. Jag periscopar. Det är jättemånga som bara, jag har resa på Rikultuben. Och den här vloggen, när den kommer upp, då får vi faktiskt veta om jag blir nominerad eller inte. Så att, Nu ska Mimmi fixa mina naglar. Det här är standard när jag är med Mimmi. Hon ska alltid fixa mina naglar. Jag älskar att få naglarna fixade av henne. Och hon älskar att göra naglarna. Ja. Så nu har hon sett upp lite här vatten. Värsta så här studion typ. Kan vi ta bort det här fula? Men jag fuckade upp här. Nu ska jag och Mimmi kolla på senaste Beck-filmen. Ska vi ligga här och gosa och äta maränger? Ja, vi äter maränger som det vore chips. God morgon. Klockan är inte morgon, klockan är dag. 1:30. Alltså det blir såhär när jag är med Mimmi. Sover så jävla länge. Hon är typ den person som jag vet sover längst av det jag känner. Come on. Transformation. We'll be right back.
Just nu ska vi bege oss in till triangeln där det finns saker att shoppa för. Jag ska prova att hitta min guldtuben outfit. Vad fan var det? I'm a survivor. Nu ska Mimmi prova jeans. Åh, oh, man ser inte det. Det är jättefint där. Nu ska vi till Mimmis mormor och morfar. Gör ett ärende helt enkelt. Och så ska vi köpa fika till dem. Och så. Nej! Där är den där skruvade torngrejen. Turning torso. Och man kan se, vad heter det? Öresundsbro. We are officially in Malmö. Så vi inte vatten. Nu är det officiellt. Ja, nu, jag filmade ingenting när vi var där inne. Men vi har varit och hälsat på Mimmis mormor och morfar. Det var jättemysigt. Vi åt middag och pratade jättemycket om min YouTube-kanal. De bara, men det funkar det. Ja, men det var jättekul att berätta om också. Ja. Nu ska vi gå till ICA Maxi. Yes, we're going to the ICA, to the Max, and we are going to... Vad berättar du? Ni får hålla på ICA från balkongen. Tills de inte ser oss längre, så det kommer vi se. Ja, där är de. God f***ing morgon på er! God morgon! God morgon! Okej, jag måste bara ställa er här och säga en grej. Åh, herregud. Jag blev nominerad till guldtuben i 4 kategorier. Tack! Jag ska berätta en rolig grej för er nu. Jag vet inte om jag får säga det här egentligen. Men grejen är den att jag fick reda... Alltså vet ni vad klockan är nu? Klockan är 11 är klockan nu. Och nomineringarna släpps liksom... Alltså för guldtuben släpps typ så här i eftermiddag vid 2-3 eller något sånt där. Och hur vet jag då att jag är nominerad? Jo, för att Sams mamma hittar någon länk på Facebook. Någon hemlig länk som hon går in på och skriver sen till Samba. Grattis nomineringen. Han bara, va? Hur, va? Och hon skickar den länken. Och då är det typ en hemlig länk som Subsplay har råkat lägga ut. Eller jag fattar inte, men den finns i alla fall där. Och sen så vi ringer så till Splay och bara, hallå, ska den här vara där? Och de bara, nej, det ska verkligen inte ta bort den så här. Men så att vi vet nu innan alla andra. Jag vill bara spread to everybody. Och bara, du är nominerad. Men fy fan, vad härligt. Det är bästa dagen. Bästa dagen. Tack för att ni är nominerade i alla fall. Åh, jävlar. Ni är bäst. Alltså, jag låg liksom här i sängen när Sam ringde och bara, vi nominerar! Jag bara, va? Fattar, alltså jag flög upp i chock. Kanske man ska ha dags att... Det här kommer, alltså det här är bästa dagen. Fan vad irriterad jag blir på att... Jag blir också irriterad på typ... På... Alltså jag blir irriterad på dig typ och mig, alltså att vi håller på så här. Ja. Alltså för att man vet sitt bästa, men man blir så jävla blind. Är du svängd fortfarande? Ja. Alltså jag är ensam idag för att hon ska på en jobbgrej. Jag fick plötsligt smärta i benet. Vad fan, det gör bara ont i benet nu. Varför gör det ont i benet för? Aj. Ja, men det är så pulserande smärta, ni hör ju. By the way, jag kollar på Lydia, jag vet inte hur man uttalar det här, hennes YouTube-namn, men jag älskar hennes vloggar. Okej, jag vet inte riktigt vad ni har sett och vad ni har hört, men jag lovar, jag har inte gjort något av det. Vi var ute igår och jag är så jävla bakis då, alltså ni fattar inte bakis. Jag skulle kunna bara tuppa av här. Här tuppar jag, vet du. Grejen är att vi ska ut ikväll igen för att... Oj, jag kan inte vara så entusiastisk alltså. Thomas kommer ikväll. Fy fan vad kul, så vi ska gå ut med honom. Så han ska sova hos oss. Och hans kompis Klara. Kan vi inte bara gå över? Nej. Nu! Ring Mimmi! Jo, men skojar du eller? Nej, jag är inte.
nu ska vi festa hörni, nu är det bra! Hello, I'm bakis as fuck. Bakis. Här har vi Thomas. Jag tror det. Säckan. Och sen Mimmi och Klara där ute. Vi var ute igår. Det är ni som följer min snap story, ni vet. We had a lot of fun. Men jag är jävligt bakis. Igen. Ja, jag var det igår också. Men det här nu är det bra. Nu är det dags att ta det lugnt fram till guldtuben. Jag är så himla hungrig. Nu har, och de har köpt mat. Alltså, ni har köpt donuts, juice, pan pizza, frallor. Jag orkar inte alltså. Det blev inte så mycket av en vlogg av det här hörni. Det blev mer en kolla på lite stunder jag hade i Malmö. Nej men jag har ju inte orkat vlogga. Nu på hela helgen i alla fall för att jag har haft kul. Och det ska man ju prioritera. Inte ner på kameran, man ska leva i stunden vet du. Så att det blev inte så jättemycket av en vlogg. Men idag är det måndag och jag skulle egentligen åka hem igår men jag orkade inte så att jag beställde hem. Eller jag bokade om tåget till idag. Mimmi sov 1,5 timmar, jag sov 5 timmar. Så vi ska gå snart. Så där hörni. Tack för att ni har kollat på den här extremt tråkiga vloggen. Alltså inte tråkig på det sättet men det är så här, vi har inte gjort så mycket. Hela veckan har vi liksom inte gjort så jättemycket. Alltså jag har liksom inte kunnat filma det vi har gjort. För att typ så här, vi var hos min mormor och morfar och det var så här. Ja, såna grejer. Och sen var vi ute och det kan man inte ta med kameran för. Eller gjorde Thomas men jag vågar inte göra det. Så jag säger hej då nu. Och tack för att ni har kollat på vloggen. Puss och kram. Glöm inte att trycka på gilla-knappen för fler vloggar. And I love you very much. Take it, take the love. Hej då för fan.